Mira. Det är halt. Akta att du inte halkar. Ja, du har ju vingar. Nu kommer Lisa. Oj, nu kommer Lisa också där bakom. Hon är där uppe. Där uppe någonstans. Lisa! Härligt. Tredje dagen som solen skiner här. Ha det så bra. Där, Lisa. Hej, Lisa. Det är så bra allihopa. Hej. Ja, har vi ställt mycket grejer här. Hej.